Då ska vi titta på de fyra A:na inom demensvård. Och de fyra A:na, det är fyra vanliga symptom inom demensvård. Anomi, afasi, apraxi, agnosi. Anomi betyder ordglömska. Det kommer relativt tidigt i till exempel Alzheimer att man glömmer ord. Man kanske försöker säga, ja, men kan jag få man letar efter ordet penna, men man kommer inte ihåg ordet penna. Så man kanske säger, ja, men den där man har när man skriver. Det kallas anomi. Afasi, det är språksvårigheter. Det finns både impressiv afasi och expressiv afasi. Impressiv, det är att man har svårigheter att förstå, tolka andras, vad andra säger. Och expressiv betyder att man har svårigheter att uttrycka sig själv. Vi går vidare till apraxi. Det är svårigheter att utföra praktiska moment. Till exempel, även om man har full rörlighet i kroppen så kan man ha svårigheter med att, för man kommer inte ihåg hur man gör när man tar på sig en tröja eller när man äter. Eller när man ska tvätta sig eller duscha eller borsta tänderna. Så apraxi, svårigheter att utföra praktiska moment. Agnosi, svårigheter att tolka sina sinnesintryck. Det kan vara till exempel att man sitter vid bordet och man har en tallrik med mat framför sig, men man förstår inte att det är mat för man har svårt att tolka synintrycken. Det kan också vara att man ser det kanske finns en svart penna på bordet. Då har man svårt att då kan man misstolka det för att det är som en lakritsbit för att den är svart. Så då kan man smaka på den och känner inte att det inte smakar lakrits. Så man har svårigheter att tolka sina sinnesintryck helt enkelt. Svårt att tolka vad det är synen, hörseln, känsel och smak säger. Hur ska man då komma ihåg de här olika? De låter ju ändå ganska så likt. Jag brukar tänka anomi, anomi, ordglömska. Då kopplar jag ihop o där. Afasi, det brukar många känna till afasi för att det är ju ganska vanligt vid stroke och så också. Så afasi, språksvårigheter. Apraxi, praktiskt, svårigheter att utföra praktiska moment. Så pra, brukar jag tänka. Agnosi, recognize, alltså recognize, känna igen. På engelska, så svårigheter att tolka eller känna igen sina sinnesintryck, agnosi. Anomi kommer, som jag sa, relativt tidigt i Alzheimer. Afasi kommer lite längre fram. Apraxi och agnosi kommer sent stadium 2 eller stadium 3. Men det är stadium 1 och det här, ja, sent stadium 2 och sent stadium 2 eller stadium 3.